Idag ska du lära dig att skriva en synopsis, för det är viktigt att kunna. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inga andra avsnitt i den här serien. Eller klicka på länken här nere om du vill komma åt andra avsnitt. Nu, synopsis! Man kan kalla det synopsis, man kan kalla det skiss, man kan kalla det draft, man kan kalla det treatment. Men vi menar ungefär samma sak. Vi menar sammanfattning av en berättelse eller sammanfattning av en del av en berättelse. Men det är viktigt när du ska skriva synopsis att du skiljer på olika slags synopsis. För man skriver synopsis av olika skäl. Det finns försäljningssynopsis, det finns författarsynopsis och det finns coachsynopsis. När du skriver ett försäljningssynopsis så gör du ju det för att sälja in din berättelse. Det kan ju vara att man skickar in det som ett följebrev till exempel när man skickar in en roman. Men det kan också vara att man skickar det som en bilaga till följebrevet. Eller du kan hitta en förläggare eller en agent som är intresserad av det du skriver och den här förläggaren eller agenten säger ja, mejla mig en synopsis. Då ska du mejla ett försäljningssynopsis. En försäljningssynopsis är en synopsis där du berättar om handlingen i stora drag. Du ska helst beskriva enbart det som händer. Kanske några nyckelepisoder kan beskrivas inifrån tankar men fokusera på det som händer. Den som läser en försäljningssynopsis gör det för att bli indragen i berättelsen. Ju mer du kan dra in och göra läsaren fascinerad av en sån synopsis, desto bättre är det. Därför ska den ena handlingen leda till den andra och en försäljningssynopsis ska helt enkelt vara säljande. Det ska vara kul för läsaren att följa handlingen. Det ska vara spännande att följa handlingen och skriv förstås slutet. En synopsis är inte en baksidestext på en bok där du inte vill avslöja slutet, utan i en synopsis så kan du avslöja slutet och för slutet definierar ofta hela romanen. Och en författarsynopsis då? det är en synopsis som du skriver för dig själv. Här kan du visa allt. Här kan du lägga in alla dina tankar. Ja, kanske ska jag göra så. Jag kanske ska jag göra så. Här någonstans framme så ska det och det hända. Eventuellt att jag flyttar det till akt två istället. Författarsynopsis skriver du för att komma ihåg vad du ska skriva och för att övertyga dig själv om är det här en bra historia eller inte. Ett coach-synopsis eller en coach-synopsis, det heter faktiskt en synopsis. Som du märker så har jag svårt att hålla reda på det. En coach-synopsis är en synopsis som du skriver för en coach, en manuscoach som ska coacha dig. Här kan du ge lite mer än i en försäljningssynopsis. Här kan du uttrycka vissa tvivel. Till exempel, jag vet inte om karaktären ska ta den här vägen eller den här vägen. Men också här är det viktigt att skriva in slutet om du känner till det eller om du har ett preliminärt slut i din berättelse. Som jag sa, slutet definierar ofta hela romanen. Du kan skriva en jättebra roman i 300 sidor, men är inte slutet trovärdigt så faller det mesta. Nu ska du få göra en övning för att testa det här med synopsis. Jag har skrivit en författarsynopsis här nere, eller arbetssynopsis som du vill. Din uppgift är att göra om den till en försäljningssynopsis, alltså där du hokar läsaren och enbart tänker handling. Som du såg av den här övningen så var det ju här en ganska kort synopsis där jag bara delade in romanen i fyra akter. Så kan en synopsis se ut, men det vanligare är att, att man gör en synopsis kanske på en sida, i alla fall en försäljningssynopsis. Gör du en arbetssynopsis, alltså en författarsynopsis, då kan ju det vara hur långt som helst. Det är upp till dig. Nu fick du en liten ingång i det här med synopsis, skiss, treatment, draft eller vad du vill. Lycka till med romanen!